Something of crazy. Oh, fuck. Kan du ju fråga om jag fick vara med också? Va? Kan du ju fråga om jag fick vara med? Ja. Det här fan öppna och kolla med alltså det var för mycket folk. Jaha. Vad läskigt. Men man fick inte filma i alla fall. Nej. Jag tänkte filma först men han sa, ska du filma? Nej, det ska jag inte. Nej, det är bra för det får man inte. Ja, det var synd. Ja. Nej, man måste väl förmodligen skaffa tillstånd för sånt. 120 km åkte vi med den här. Det är så långt den har gått, bara. Mm, så snabbt. 20 000 km. Ja, men det är inte mycket. Nej. Mm. Fast det var ju inget vagnsnummer på den här. Mm. Har du kollat vilken ordning eller leveransföljd den här var? Nej, det ska vara tyst så inte filmen förstörd. Thank you.
måste ge det. Så här bygger man en helt ny stad mitt i skogen. Och pendeltågstation här och till. Vad för pendeltågstation? Vega heter det. Hela stadsdelen. Hur länge har ni öppet idag?
Vad sa du? Okej. Okay. Ja, men då kommer jag förbi snart. Bra, tack, hej. Vet du var Förmansvägen 11 ligger? Ja, Förmansvägen ligger i Årstadal. Nära Linjeholmen. Men det är en kassa dit. Mm, nästan stänga dem. Jag ska gå där. Typ. Klockan 5. Ja. Kör filmen. Ska vi filma inte Stockholms central som planerat eller ska vi byta hem? Om vi ska till Förmansvägen, vilken? Årstaberg, tvärbanan har hållit plats. Då byter vi den där. Ja, det gör vi så. Och sen kan man så tänka till stan. Pendeltåget på väg in mot Årstadal. Med Adde, jag ska till svensk direktreklam och registrera mig där också. De jobb och sånt. När ska du träffa din kompis då? Det är bara från arbetsförmedlingen som har fått, inte från... Ja, men jag kollar på det sen när jag kommer hem. Bra, hej. Vet du vad det är? Vart? Alfta. Peng. Nej. Ingen aning. Jag har ansökt en jävla massa på internet. Alfta peng. Alfta, det ligger ju nära Edsbyn, det vet jag. Nästa. Har jag fått jobb där? Pendlat från Alfta. Det är ju mitt i Stockholm. Varje dag liksom. Som tur han polar i Edsbyn. Ja, men du har ju Johan också. Nej, måste åka ännu längre. Jag måste åka för att sätta. Det är ju kyrkan. Sträcker mellan Farsta och Sjöskön. Thank you.
första strand. Byte till tunnelbanan. Ja, jag såg det. När Charlie tjekade upp på dem. Hon är den här med dem. Telefonda. Ne var
byte till pendeltåg mot Södertälje centrum och Gnesta.